Programmet presenteras av Silja Line och Unibet. Avspelare, förspelare. Oh, du är en gentleman i alla fall. Berätta, grattis! Tack så jättemycket! Hur känns det? Magiskt, magiskt. Det är en helt skön känsla. Och jag fick gå vidare förra året och i år igen. Det är bara så här. Det är tacksamt att svenska folket har röstat vidare med. Många brukar gilla att gå till andra chansen istället för direkt till final. Kan du inte berätta den grejen? Ja, men låten släpps ju idag. Så då får den vara ute och leka lite där ute och få hoppas att folk lyssnar på den och njuter av den. Så det är ju en skön känsla, man vill ju släppa sitt material som artist. Så jag tror nog det är väl det som gör folk glada när man väl går till andra chansen. Och när du fick höra att du gick vidare till andra chansen, hur gick tankarna då? Alltså allt bara släppte. Det var bara så här. Jag var så nervös där uppe liksom och bara satt så här, bara hoppas man går vidare liksom. Så det var skönt. Och vad ska du göra nu? Nu ska jag dansa hela natten lång. Yes, och du kommer dansa i Expressen TV på vår efterfest med er. Det vet man aldrig, det kanske vi får se. Va? Jo, men självklart. Ja, bra, bra. Tack, då ses vi på efterfesten.